Nu så ska det handla om den våldsvåg som inträffat bara de senaste timmarna. En kvinna i 25-årsåldern har ju dött av sina skador efter en kraftig explosion i Uppsala i natt. Mm, och igår kväll dog en tonårspojke i en skjutning vid en idrottsplats i Stockholm. Dessutom sköts en man ihjäl i natt i Jordbro söder om Stockholm. Gunnar Strömmer, justitieminister, är med oss nu. Tack för att du kunde komma hit. Det känns som att det blir bara värre och värre och värre. Och idag vaknar vi upp till att inom loppet av 12 timmar har 3 människor fått sätta livet till. Ja, det är en djupt tragisk utveckling. Och vi har nu sett några under det här året brutala våldsvågor. Det är klart det senaste dygnet är ju bortom det mesta som jag tror att man kan föreställa sig ett öppet, fritt och anständigt samhälle. Både de 2 skjutningarna i Stockholm och sprängningen i Uppsala. Och jag förstår om människor känner en både ilska och rädsla och sorg över att vi befinner oss där vi gör. Vi vet ju att vi kommer ur ett väldigt utsatt läge. Jag hade igår möte med min norska justitieministerkollega. Och vi i vår tur träffade våra nordiska kollegor i förra veckan. Och det är klart att när vi beskriver att Sverige förra året hade 62 dödliga skjutningar. Norge hade 4, Danmark 4, Finland 2. Så beskriver ju det att dels att vi verkligen nu märker ut oss på ett väldigt mörkt sätt. Och också att det här är ju närmast en oljetanker som vi nu som har liksom tuffat på ett väldigt allvarligt sätt under lång tid, och att det tar sån tid att vrida det här rätt nu. Men det är ju liksom ett akut läge här och nu. Det är ditt ansvar som justitieminister att ansvara för allmän ordning och säkerhet i Sverige. Alltså, hur ska du kunna göra det i den här situationen? Vi gör det på olika sätt. Det är klart att vi har ju dagligt samband förstås med polisen. Vi har haft samband med polisledningen nu på morgonen. Och det är klart att det handlar ju om att de myndigheter som väldigt konkret ska upprätthålla ordning och säkerhet i samhället, att vi backar upp dem och att vi hela tiden frågar, har ni de resurser, har ni de verktyg ni behöver för att kunna så att säga hantera den situationen? Ja, alltså så här. Jag tror att i grund och botten måste ju polisen fatta operativa beslut. Jag tror vi kan se framför oss att man kommer att behöva säkert mobilisera om resurser. Mm. Det finns ju möjlighet att mobilisera om resurser från olika landsändar exempelvis för att kunna möta en sån här våg. På söndag nu 1 oktober så är jag väldigt glad för att en väldigt viktig ny lagstiftning trädde i kraft. Det har stått överst på polisens önskelista nästan 10 år att kunna få använda hemlig avlyssning mot de kriminella nätverken i ett mycket tidigare skede. Och det är ju för att kunna få underrättelse, få information innan skjutningarna och sprängningarna äger rum och i bästa fall att kunna avstyra dem innan de äger rum. Det är ett verktyg som då snart är på plats, men som du säger själv, det här är ett exceptionellt läge. Folk känner inte bara ilska och sorg utan nästan till en uppgivenhet. Är det läge nu för, kan man införa undantagstillstånd? Hur långt är vi från det? Vi har ingen sån lagstiftning, vi har inga såna så att säga verktyg i Sverige att införa undantagstillstånd, utan vad det i grund och botten handlar om är ju att mobilisera systemets hela kraft runt polisen för att kunna inte bara lagföra de som begår brott utan också i högre grad än vad vi mäktar med nu förhindra och förebygga att skjutningar och sprängningar överhuvudtaget äger rum. Och det är förstås polisens egen resurssättning. Man kan andra samhällsaktörer också bidra. Det här verktyget som de nu får redan nästa vecka kommer att vara väldigt betydelsefullt, och vi överväger förstås löpande om det krävs ytterligare beslut. Men att mobilisera polisen från flytta runt olika landsändar, det har vi sett prov på förut sånt där. Det finns ju bara så många poliser i Sverige. Det här inträffar också, just nu är det koncentrerat till Stockholm och Uppsala, men det inträffar ju runt om i hela landet. Så är det, och det har vi ju sett nu, jag ska senare idag,
besöka Sandviken som jag hade för en vecka sedan, en mycket brutal skjutning. Och det råder ingen tvekan om att vi måste kunna hantera den här situationen över hela landet. Samtidigt råder ingen tvekan om att om man nu tittar under vintern, och det tycks vara så även nu, så är det klart att den stora våldsvågen har skett i Stockholmsområdet nu, med också Uppsala inkluderat. Men vi har haft sprängningar ju på senare tid i Linköping och skjutningar på andra håll och så vidare. Men i grund och botten så är det korta loppet är en operativ polisiär fråga. Men det är klart att i det lite längre loppet måste vi hela tiden försöka göra saker som att polisen både har större resurser och bättre verktyg och också bättre möjligheter att följa på varandra. Men kan det vara aktuellt att sätta in militären för att stävja den här utvecklingen? Det är inte aktuellt. Jag tror att myndigheter kan samverka bättre. Jag tror att även försvar och polis under vissa omständigheter kan samverka bättre. En konkret sak som har varit diskuterade under längre tid. Jag tror att man måste hitta en bättre lösning, till exempel hur man kan hjälpas åt när det gäller helikopterresurser och annat. Där försvaret har väldigt stora möjligheter. Men i grund och botten så måste vi bygga runt polisen när det gäller att återupprätta ordningen och säkerheten i landet. Apropå polisen så har vi ju hela morgonen sökt rikspolischef Anders Thornberg utan svar. Det har inte återkommit. Han har suttit sedan 2018. Utvecklingen går tydligt åt fel håll. Raskt negativt. Har du fortsatt förtroende för honom? Kan han sitta kvar? Jag förutsätter att ni kommer kunna ha full tillgänglighet till polisen och polisens ledning under den här dagen. Det är ju naturligtvis ett berättigat önskemål, och jag har alla goda skäl att tro också att de kommer att kommunicera med omvärlden. Jag tror också att vi ska ha respekt för att en sån här morgon arbetar folk hårt. Men vi har jag vill bara säga det. Vi ska också ha respekt för att poliser, både på ledningsnivå och på fältet, arbetar nu dygnet runt för att hantera den akuta situationen. Låt oss gärna prata långsiktiga frågor, inklusive ledningsfrågor. Men jag tror att här och nu är mitt fokus. Vad kan vi göra för att backa upp polisen för att de ska ha så goda möjligheter det bara går. Det här ser inte dygnet enkelt undantag. Nej, alltså jag tänkte säga det. Vi och många andra medier har ju sökt honom dagligen under väldigt, väldigt lång tid. Är det inte problematiskt att den högsta chefen för ansvariga myndigheten inte kliver fram? Jo, jag tycker det är självklart att medborgarna ska kunna förvänta sig att ledande personer i våra myndigheter, inklusive polisen, förstås möter medborgarna och möter medierna. Och jag har alla skäl att tro att det också kommer att ske den här dagen. Tidigare i morse hade vi Muharrem Demirok här, Centerpartiets ledare. Han efterfrågade en bred politisk, inte bara överenskommelse, utan en borgfred. Nu släpper vi allt, kanske man startar någon form av kriskommission. Kan man göra någonting mer med riksdagens 8 partier? Ja, absolut. Jag är beredd att lyssna på alla förslag från alla partier och också göra allt vad vi kan från regeringens sida för att kunna omvandla förslag till så att säga praktisk verklighet så fort det bara går. Jag är övertygad om att också samspelet mellan regering och riksdag, i mitt fall konkret mellan justitiedepartementet och justitieutskottet i riksdagen, att det är redan ett väldigt gott samarbete, och att många av de lagstiftningsprodukter som vi nu trycker fram i hög fart, det kommer nu förslag inom kort. Det gäller riva sekretesshinder, det gäller möjligheten att bryta tystnadskultur med anonyma vittnen, det gäller möjligheten att använda person. Allt kommer att komma till riksdagen, och jag ser framför mig att vi kommer kunna få breda majoriteter för den typen av mönsterbrytande åtgärder. Vi får hoppas att dina ord lugnar de som tittar och som känner en stor oro. Tack så mycket, justitieminister Gunnar Strömmer, för att du gästade Nyhetsmorgon.